God morgon, god morgon. Välkommen tillbaka till min kammare. Torsdagen den 22 november och den 124 visan. Det här är en gammal visa skriven av Arvid August Afzelius. En präst från han levde 1785 till 1781. Och det är inte helt säkert att han skrivit den själv. Den kan han bara ha kanske upptecknat. Men han står i alla fall som ansvarig för visan. Men det är väl Margareta Kjellberg vi minns som sjöng den. Hon gick bort 2005, så att det är väl inte alla som kommer ihåg henne. Men när vi hade tjock-tv, då fanns det ett program som hette Har du hört den förut? Med gamla vitsar och roliga historier. Hon och Evert Ljusberg. Och Margareta sjöng ofta ihop, eller hon sjöng visor av Alf Preussen och Ulf Peder Olrog. Ja, jag var förresten till Alunda för ett tag sedan, sjöng på äldreboende, men då tänkte jag inte på att ta med den här visan. Laram param param, laram param daram dam. Gossen min bor i Alunda by, Alunda, Alunda le. Ögon har han blå som himlens klara sky. Alunda, Alunda. Går med sin lia lätt som en vind, Alunda, Alunda le. Lite bränd och så men frisk och röd om kind. Alunda. Alunda, Alunda. Nyss redan sina hästar i vall, Alu, Alunda, Alunda le. Aldrig såg sin fåle bättre skött i stall. Alu, Alunda, Alu. Går han i dansen selig och blyg, Alu, Alunda, Alunda. Ser han på en flicka sker det just i smyg. Alu, Alunda, Alu. Pingdag om kvällen kom han till mig. Alu, Alunda, Alunda, le. Lilla Rosa, hör vad jag vill säga dig. Alu, Alunda, Alu. Rosa, min rosa, älskar du mig? Alu, Alunda, Alunda, le. Du får nog en annan tag din korg och tyg. Alu, Alunda, Alu. Kom så till mig en midsommarkväll. Alu, Alunda, Alunda, le. Gick med mig i dansen lättlig och snäll. Alu, Alunda, Alu. Flickor bara tyst men tillstå jag vill. Alu, Alunda, Alunda, le. Hur det var i kyss det krångla han sig till. Alu, Alunda, Alu. Rosa han sa det ska jag dö av sorg. Alu, Alunda, Alunda, le. Här har du min hand, jag tar igen min korg. Alu, Alunda, Alu. Frögossen min bor i Alunda by. Alu, Alunda, Alunda, le. Ögon har han blå som himlens klara sky. Alu, Alunda, Alu. Alu, Alunda, Alu. Det var Alunda-visan upptecknad av Arvid August Afzelius. Och han har en gravvård i Enköping, minsann. Tack för idag. Hej då.